Hallå, ska inte du träffa din babba snart? Hon har väl permis? Imorgon. Har du träffat honom någonting sen han åkte in, eller? Nej, inte på 2 år. Du hade hört det där med att han kallade honom för kakelorten, bara för han klippte hon snurkärg. Du hade ett förslag som du ville diskutera, sa jag. Det står helt stilla i utredningen. Glöm då! Ring! Alex har permission. Vi behöver Alex hjälp. Så jag saknar det. För det första så har vi en problematisk historia när det gäller användandet av infiltratörer. För det andra så inte fan skulle jag använda en före detta korrupt polis med missbruksproblem som är dömd för mordet på din före detta chef. Du åker till Köpenhamn om en timme. Har du ordnat allt med Tobias? Om du ger oss hejs och Samson så ger vi dig vad du vill ha. Nu kommer jag hem. Och då ska du och jag och mamma åka bort. Vi tre ska bli en familj igen.